Hej allihopa, vi står efter matchen mot Kamparit. Seger med 12-3, Mischa Paskin. Vad ser du om matchen? Det är väl en lagom genomkörning för ikväll mot ryssarna i Baikal. Så det var en helt okej match från vår sida. Vi gjorde precis det vi behövde göra idag. 5 mål idag. Är du på G? Jag hoppas det. Det känns helt okej. Det är ingen toppform på det sättet, alls för lite stor is i benen. Men alltid skönt att göra mål och få lite självförtroende i fortsättningen. Både nu och inför serien och så vidare. Baikal från Irkutsk, där har du varit en del gånger. Vad förväntar du av det laget ikväll? Det är jättesvår motståndare. Alltså det är ett av Rysslands bättre lag. Topp 4-5 är det. 4 ska jag säga. Så det blir en jättetuff match, men vi ska spela på. Stefan, du kom upp här precis idag. Han ser matchen. Vad dina tankar? Jag tyckte det såg, som Mischa var inne på, stabilt. Man behövde inte gå för fullt på något sätt, utan det var kontrollerat och inga fler skador heller, hoppningsvis. Så det var bra. World Cup, vad betyder World Cup för dig? Ja, det är ju häftigt och de bästa lagen i världen är ju här, klubblagen. Det är ju första gången som jag står vid sidan om, så att jag vet inte, man har varit fokuserad på att spela, så det blir lite nytt att få se det från en annan vinkel och vara på i sidan. Men det är bra matcher, jag tittar på programmet nu efter vår match, det är bara bra bandymatcher. Det är roligt att se flera lag då, de ryska och även då Finland och Norge har ju något lag här också som är okej. Så det är bra, det är kul. Johan Willes 12-3 här mot Kamparit. Stabilt. Det såg stabilt ut. Ja, men de är inte så dåliga egentligen. Oftast är en sån här match lite svår att spela eftersom att det är många matcher man tänker så här, men nu kan vi vila lite och sen så hamnar man lite snett. Men nu tycker jag vi gör det jättebra och får en ganska behaglig resa och skön seger. Ikväll då väntar Baikal här, och du har ju spelat din FDNIC förra säsongen. Vad känner du inför mötet ikväll? Baikal är väl ett väldigt bra lag. Ett lag som kanske i svenska ögon man inte riktigt har lika bra koll på. Men de är luriga och har några spelare som är riktigt bra. Men jag tycker de är rätt bra på att liksom få ner tempot och så växlar de om fort. Och sen har de någon Nasono på topp som är riktigt vass. Och är rätt lurig i deras defensiv också, att ligga och fiska lite och störa och så. Så att det kommer bli en tuff match. Det kommer en liten match i matchen kanske mellan er två. Nej, det vet jag inte. Han är... ja. Vem vet, nu är du inne i omklädningsrummet och sen du till där du bor, hur ser din dag ut? Vi ska äta lite gött, Pelles mat, mycket bra. Lite snack på det. Och sen så tror jag det blir lite vila sådär. Jag funderar på om jag ska försöka se en FDNIC-matchen mot Villa. Och sen kanske min fru och son kommer precis upp och kanske på känna lite på honom också. Det låter bra. Tack så mycket. Tack för tack. Prestationen idag. Ja. Och som sagt, 11:45 ikväll kan vi se Hammarby och Johan Willes förhoppningsvis ta hem. Seger. Tack.